flesta säger över 12-15. Ja, då är det muskelrelax. I vissa lägen kan vi behöva muskelrelaxera och öka sederingen för att få bättre synkroni med respen, men även för att minska syrgaskonsumtionen och koldioxidproduktionen. Nu har jag helt kollat till här. Så. Och man rekommenderar ju inte att muskelrelaxera patienter regelbundet eftersom det inte förbättrar överlevnaden. Här har vi en studie från New England förra året och där jämförde man tidig kontinuerlig muskelrelaxantia i infusion med djupare sedering och jämförde det med lite lättare sedering och muskelrelaxantia i bolusar. Och man kunde inte se, det var ingen skillnad i överlevnad om man gav i bolusar eller i infusion. Men summa summarum, muskelrelaxantia, man har inte kunnat visa att det förbättrar överlevnaden vid svår eller måttlig AEDS. Vi använder det, det har fortfarande sin plats som en rescuebehandling. Man kan nog välja om man vill ha bolus eller infusion. Ofta är det praktiskt lättare att ha en infusion. Vi ska försöka få bort muskelrelaxantian så fort vi kan och inte, helst inte ha den längre än 48 timmar. Då är det bukläge. Bukläge kan ju vara en riktig räddning vid svår eller måttlig AEDS. Här visar jag igen LungSave-studien. Det var den stora epidemiologiska studien. Och där såg man ju att bara 16% av AEDS-patienter, eller patienter med svår AEDS, de lades i bukläge. 16%, det var ju jättelite. Så man blev ju jättebesviken. Men med tillkomst av corona har vi ju blivit riktiga mästare på att lägga i bukläge och det är ju glädjande. Det var ju Proceva-studien som visade att om man la patienter med svår AEDS i tidigt bukläge, alltså inom 48 timmar, och lät dem ligga i minst 16 timmar sammanhängande och gav dem lungprotektiv ventilation samtidigt, så kunde man halvera mortaliteten. Och det är ju jättemycket. Och vad är det för fysiologiska vinster man får med bukläge? Jo, när man ligger på rygg, då trycker tyngden av lungorna och hjärtat rent mekaniskt samman de dorsala delarna av lungan. Men samtidigt som gravitationen gör att samtidigt som blodflödet företrädesvis vill fördelas dorsalt. Så vi har sämst ventilation men bäst blodflöde. Och det leder ju till sjunkning av icke-syresatt blod förbi lungan och bidrar till hypoxi. Men genom att vända på kakan, då lättar vi trycket av de här bakre delarna som är ihopklämda. Och de har bättre förutsättningar att kunna öppnas upp, kunna rekryteras. Och de främre delarna som fortfarande är bäst öppna, nu ligger de neråt så att de får bäst blodflöde och vi får en bättre ventilationsperfusionsmatchning. Så rekrytering av de stängda delarna och bättre VQ-match är vinsterna. Om man rekommenderar bukläge för måttligt till svår AEDS och man rekommenderar det tidigt. Jag tror det här med att man har sett så bra effekt av att lägga patienterna tidigt, det är att lungan troligen fortfarande är modulerbar. Man fortfarande kan öppna upp och rekrytera de här bakre delarna som är ihopklämda. Vi ska alltid ge lungprotektiv ventilation med bukläget. Det är inte så att man bara kan sluta med 6 ml per kilo och 15 i drifttryck eftersom man ligger på mage. Och vi ska komma ihåg att låta patienterna ligga i 16 timmar sammanhängande. För det är de långa seanserna som man har visat den här förbättrade överlevnaden i Proceva-studien. Det är inte helt ofarligt att vända patienter i bukläge. Det är ökad förekomst av tubstopp, sekret läcker ner i tuben och accidentell extubation. Buktryck kan stiga, ICP kan stiga. Så om man har redan problem med buktryck och högt ICP ska man nog inte lägga i bukläge. Men säkerheten av bukläge den ökar ju väldigt mycket om vi tränar. Och vi har ju tränat jättemycket nu i samband med coronan.
Och vi har blivit riktigt bra på det här. En sak till jag vill nämna, tryckskador, de är väldigt vanliga. Var försiktiga med den här gelringen som patienten ligger på, att den absolut inte trycker på ögat, för det kan leda till permanent blindhet. Då kommer vi till sista frågan, och då är det, ska patienten spontan andas eller ska vi ha kontrollerad ventilation? Det finns flera fördelar med understödd ventilation, och de passar väldigt bra in i vårt IVA-tänk. Och det är en av anledningarna till att understödd ventilation är vårt förstahandsval i många fall på IVA. Men frågan är, ska vi sträva efter spontanandning och understödd ventilation till varje pris? Nej, troligen inte. Det finns nackdelar. Understödd ventilation, det ökar andningsarbetet och det ökar syrgaskonsumtionen. Det kan också vara att man har väldigt svårt att låta patient och respirator samarbeta. Synkroniseringen blir jättedålig, det blir hackigt och den ventilation som respirator ventilerar blir inte alls lungprotektiv. Och det finns också risk för det som vi kallar för PSILI, eller Patient Self-Induced Lung Injury. Teorin bakom PSILI är att man får en lungskada, man drar på sig lungödem, man får ett stört gasutbyte, man får en kraftigt ökad andningsdrive, man börjar kämpa mycket efter luft och man börjar kämpa kraftigt efter luft och man bildar stora tryckskillnader i thorax som gör att man både kan slita på lungorna och man kan dra på sig ytterligare ödem. Det här är en studie som publicerades i sommar på coronapatienter. Och där uppmärksammade man att man kan titta på CVP för att estimera lite tryckskillnaderna som bildas när patienten spänner bröstkorgen. Om man ser att alltså CVP sjunker så här kraftigt i inandningen, då kan det ju vara ett tecken på att han håller på att riva och slita i sina lungor och dra på sig ytterligare lungödem. Men alla patienter har nog inte samma risk för PSILI. Störst risk har patienter med svår lungskada och patienter som har väldigt hög andningsdrive. Och vi ska komma ihåg att den höga andningsdriven kan vi ofta dämpa genom att behandla feber, smärta, öka sedering, dämpa ångest och oro. Och vi ska också fundera på att öka PEEP. För om vi har ett tillräckligt högt PEEP, då ökar ju lungans homogenicitet och det minskar också andningsarbetet. Här är en studie från i sommar också, Yoshida. Han visade att man fick mycket större svängningar i det transpulmonella trycket och mer inflammation i lungan. Det är de här röda prickarna. De här röda bilderna för mycket mer inflammation om man hade lågt jämfört med högt PEEP. Så optimera sedering och överväg att ha tillräckligt högt PEEP kan i alla fall vara första steget om man misstänker PSILI. Då har vi kommit igenom hela lungprotektiva konceptet. Jag vill tacka er så mycket för att ni lyssnade. Med goda hälsningar från respirationsgruppen. Tack så mycket.